Tjena, det är Hampus här igen och ja, välkomna tillbaka till, vad blir det? Typ del 6 eller något, jag vet inte. Nu var det väldigt länge sedan jag spelade in och det är för att min dator var på lagning. Och jag ber om ursäkt för det om det har stört er på något sätt, men ja. Och ni kommer också märka att jag är väldigt ringrostig med, för jag har inte spelat in på typ 3 veckor. Så det här blir spännande. Och jag kommer knappt ihåg vad som händer, men den där dön, den är inte att läka med. Ska jag inte använda den här automaten här? Kanske ska upp där kanske. Om vi... Men kan man breacha den på något sätt? Det här verkar ju meningslöst. Fotautomaten. Kan jag gå ner här eller? Jag kommer ju därifrån, men jag vet inte. Man borde ju kunna... Vänta, om jag skjuter... Vänta, jag kan... Nej. Den kanske. Så. Okej. Okay. Oh, shit. Det var lite zombies där ute. Men... Okej. Okay. Alltså, jag känner själv hur ringrostig jag är verkligen, men... Upp! Du, säger du det? Nej, men... Okej, upp hit kanske. Ja, faktiskt. Alltså, jag gillar inte de där. Men gud, kan jag inte fortsätta? Jo, du kunde. Bara nej. Okej, och där... Jäklar vad många... Oj, shit! Spring! Men gud, vad långsam han är. What? Kom en bil. Ja, precis. Oj, shit. Så det går ändå ganska bra. De är väldigt dumma. Oj, shit! Shit, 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 shit! Skingra er! Eller inte skingra er, men snarare... Men inte igen! Inte igen! Se upp! Se upp! Se upp! Shit! Nej! Nej, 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 bort härifrån! Shit! Shit, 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 shit! Det är inte bra, det är inte bra! Nej! Det gick ju bra. Okej. Okay. Men vad skulle jag göra där egentligen? Det verkar som vi får ta reda på det själva. Vad kan det menas med då? Eller, vad menas med det då? It seems I'm not alone. Men du, vi vet det redan. Oh shit, shit, varför hoppade jag ner? Varför hoppade jag ner? Ja, jag hade ändå åkt ner i alla fall, men i alla fall var det dumt. Himla dumt var det. Okej. Okay. Kanske ska upp på det här huset här kanske, eller? Jag bara en känsla av det, jo. Okej. Okej. Nu borde vi kunna hoppa över till den där. Nej, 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 nej! Upp, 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 upp! Nej, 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 nej! Shit! Jag gillar inte de här killarna. Eller kvinnorna, eller vad det är. Djuren! Upp! Nej men gud, han är ju helt missfärgad. Nej men... Han är faktiskt lite missfärgad. Jag menar... Det ser ut att vara helt blå ändå. Men går inte komma upp här ju. Upp! Upp! Men du går åt fel håll! Shit! Shit! Alltså det här... Jag kommer ju upp först. Första gången jag testade kom jag upp. Men andra gången gick det inte lika... Åh, jäklar! Okej. Okay. That voice, though. Dö! Ja. Kanske inte skulle äta inte de här 5 choklad... Shit, jag spanade här uppe. Och där kunde... Jag trodde jag kunde hoppa upp på taket, men det kunde jag inte. Vad var det jag skulle säga? Skulle inte äta de här 5 chokladkakorna åt innan? Jag bara skämtade, jag åt inga chokladkakor. Okej. Okay. Oj, han sånt inte så fräsch ut. Vad gör? Det är så fel ut. Shit, det kom igen. Bye bye. Fail. Jag kan skjuta de här ifrån. Testa att skjuta. Typ där. De biter inte på den där. Det gör ingenting. Shit. Jag trodde den skulle... Att det skulle bli bra, men det blev det inte. Men gud, alltså hur kan han klättra upp på ett biltak sådär enkelt?
Alltså han är pro i gympa den här killen. Det måste man medge. Men du, det var ju någonting som man kunde trycka där ju. Shit, det är en där. Han skyndar dig! Vad är den här råttan son egentligen? Ah, shit. Det är inte säkert här ju. Nej, säger du. Åh, inte ner dit. Ja, tänkte vi det. Ja, den måste jag kicka. Men det är... Åh, shit, det är en till där. Jäklar! Nej, men gud! Dö! Dö! Ska man... Man måste sparka, eller vad? Ah, E, just det. Alltså, jag har typ glömt bort kontrollerna helt! Ut, in och ut. Åh, shit. Alla hus är likadana ut. Men gud, ner. Den här kan jag i alla fall... breacha. Det tänkte jag det. Upp här kanske. Eller där. Hej. Eller igenom. You can use a slingshot to interact with objects out of range. Den här bilen eller? What? Den här bilen är highlightad så jag vet inte. Eller, jo. Biltuta. Det var ju smart. Nej, vänta, jag kan göra så här. Så. Inte vara dum. Shit. Ja, man kunde gå upp här. Man upptäcker nya saker varje dag. Jo, men så att det går ju fint det här. Vad gör de? De slänger sig på bilen. Det är bra. Okej, ner. Alltså, det känns mer som en spring... Eller som typ löparspel här. Än ett zombiespel, men jag vet inte. The house that grows in the tree. Aha, det måste vara den då. The kid should have been here. Where the hell could he be? I should search ahead. Åh, det stegen. This must be the rat's wife. I get it now. The boy comes here to remember his mother. En begravningsplats alltså. Och 3D. Eller kanske inte. Mest distortion, men i alla fall. Shannon. Lydia. Vi måste hitta dina vänner. Jag tyckte det stod en foto av fake woman. Och så boynit. Jag bryr mig inte. Jag vill ner. Det går inte. E, kanske. That kick, though. Ah, ja. Det går bra det här. It looks like a shootout. Oh, shit, det var ju... Det var en papperskorg här. Lost page of my... Varför ligger en bit av din dagbok i den soptunnan? Om man får fråga. På den helikoptern där. Shit. What? Hur skulle jag kunna överleva det? Men vad var det för helikopter där? Det måste ju varit någon människa. Kanske jag hade för att rädda mig. Eller kanske inte. Ja. Varför tryckte jag inte? Alltså jag stör på det. Jag måste trycka på en knapp varje gång man vill. Det är klart man vill respawna liksom. Det är inte som att man vill vänta. Ja. En här borta igen. Okej. Okay. Gliding. Ja. It looks like a shootout. I better find the boy quick. Du, jag håller med dig. Jag håller med dig, va? Till 100%, va? Vänta, jag kan göra det här ju. Vänta. Oj, shit, det var någonting här. What the fuck? What? Aha, ja. Wow, okej. Okay. Inget ljud. Varför är det inget ljud i cutscenesen? Jag hade riktigt förstått det. Det är väl lite spänningen förmodligen, men... Ja. Alltså, that action, alltså. Måste ändå ge cred till den som har målat de här bilderna, alltså. Jag hade inte kunnat göra det bättre själv. Nu kommer säkert råttan igen och hjälpa han. Eller råttans son. Hey idiot, hey you. You got yourself in a real mess. Oh, it would seem like it. You're gonna stay, like, inside all day. Look up. Who are you? Handle me part of it. Maybe I can reach a fire. You don't have a choice, I understand. Vad är det han håller i? En telefon, sådär. I wait for you on the roof. Get out of there, idiot! You wanna be an American idiot? Don't wanna be American idiot. Sorry. Okej. Okej. Går det bra? Ja. Hur kom han loss därifrån? Ja, det måste jag beundra liksom hur verkligt troligt det här spelet har blivit.
Up and out. Det är ju en där. Det måste vara pojken ju. Where did you just come from? Are you crazy, man? Han var ju ganska gammal. Your father is worried about you. Så han ska vara till 6 år, men... Ja. I shouldn't have used the radio. I'm sure they heard us. Who? We have to get out of here. Run! Let's get out of here before we're caught by the big bird! What the fuck? What the hell? What the fuck? Oh shit, den skjuter på mig! Alive! Ah! Hjälp! Ja, kan du ge dig på? Och jag tänker skydda honom som min vän. And hide? Like he does? I hate rat meat. No one can survive eating rat meat. I wanted to look for some food, but they surprised me because... Because you let your emotions take over and went to visit your mother. Isn't that right? My mother? My mother is... No. No. How do you know? Shit! Here they come again! Run! Run as fast as you can and don't look back! Va? jag tycker det är ganska lugnt om du frågar mig, men ja, nej. And don't look back. Shit! Vart var han vägen? Hur snabbt springer han egentligen? Men vart ska jag? What? Hur kommer han upp dit? Så är man fort med. Det här eller? Ah, vänta. Hehe. Det gick ju bra det där. Nej men, ska jag... Upp. Aha! Eller va? Aha! Okej. Okay. Looks legit. Och där kan jag inte komma upp. Nej. Kanske ska... vänta, jag kan ju flytta den här ju. Varför fan helikoptern egentligen? Nu har ju hur mycket tid på sig som helst att skjuta mig här. Epic musik det. Måste medge det. Men gud! Det går inte. Men skämtar du? Lite närmare kanske. Ska se. Det gick. Vad ska jag nu då? Man stegar. Ibland är saker svåra att se. Och ibland ser man dem inte alls. Och ibland finns det inget att se. Och ibland ser man det man inte vill se. Som den där helikoptern, till exempel. Wow, shit. Vilket rötigt ett hus, du. Så jävla schysst. Skjuter som mig. Ja. Oh, shit. Hjälp. Ja. Vart tog pojken väg? Hur kan han ta sig fram så fort? What the fuck? Vad hände? Får man inte gå in i ljuset eller? Gå in i ljuset. Badons, nej. Inte dit eller? Jag har inte riktigt fattat det här. Det var här jag dog. If they spot me with that light, I'm screwed. Jaha, och hur ska du göra då? Nu måste vi tänka logiskt här. Kan inte klättra där på någonting. Men du. Om vi skjuter på han där. Nej, det hjälpte inte. Men. Ja, du. Jag kan inte gå i det ljuset alls då. Hur kunde jag dö där? Va? Han sköt mig inte ens. Han bara slidade och dog. Det måste finnas någon lönnväg eller någonting. Typ björkträd annars. Lönnväg och björkträd. Gud vad tråkig jag är. Alltså jag skäms. Men du, ställ upp. Ställ upp. Vänta, det kanske är en av boxarna. Den här boxen här kanske. Kom igen! Shoot that box. Du kanske inte kan. Hörru, du kanske inte vill. Jag bryr mig inte. Men... Vi går ner här. Och så skjuter vi på den här lådan. Det hjälper inte så mycket. Men om vi kanske... Vänta! Vänta! Jag kan ju använda mitt lockbete. Eller inte lockbete, men locksignal. Det kan ju vissla ju. Upp här. Nu visslar vi här. Kom då.
Nu borde någonting hända här, känns det som. Så! Haha! Jag är så smart. Ja, man ska inte skryta när man... när man är så gammal som jag. Har jag då inget liv heller? Ja, typ. Ja, men gud! Shit, vad fort! Vad fort han springer! Ja. Upp. Shit! Shit! Oh my god! Jag hade aldrig gjort det där. Kan man landa på den? What? Okej. Okay. Han upprepar fraser när jag märkte. Run, Randall, run! Yes, father. Although I am not your father. But maybe. No. Maybe. Oh, shit! Fort! Skynda dig! Skynda dig! Oh! Shit! Oh, shit! Slow motion action. Shit. Shit! Hur klarar han det här? Det här är så overkligt. Upp! Klättra snabbare! Jag vet att du kan och vill. Eller kanske inte vill, men mest kan. Och där får man kanske inte gå, för det var en sån där. Kan gå ner där, kanske. Åh! Okej. Okay. Det gick ju bra det där. Men du. Jag är tillbaks här. Vad tog helikoptern vägen? Så här, när det blir svåra grejer, när det inte bara är spring, då försvinner helikoptern. Det fattar inte jag. Jag måste alltså vända mig på den där. Jag anser inte att det är någon stege, men det kan man ju tolka lite hur man vill. Så då. Okej. Okay. Damn. I've got to find that kid. He has no hope out here on his own. Ska du säga? Han är ju snabbare än dig i alla fall. Vad säger vi? Okej. Okay. Oh shit, lag. Kanske inte ni såg, men jag såg det i alla fall. Run, Randall. You want to survive. Vad sa jag? Shit, spring snabbare. Gud, slow motion. Ja, det har jag varit hela tiden nu. Men du har redan sagt det. Upp snabbare, snabbare. Shit. Åh, det är läskigt. Åh, gud. Ner dit, okej. Det kan man ju säga. Where are you, kid? Åh, en yxa. Nice. Kan vi hägga oss igenom? Yes. I'm too fast for you, bitches. Jag måste... Oh shit! Spark er över! Ner. Alltså, det här går skit då. De är så långsamma. Shit! Spark er över! Shit! Okej. Okidoki. Hur kan han glida på väggen så? Damn, kid. Gotta find him. Men du har redan sagt det. Säg något du inte sagt, till exempel... Ostkaka klädd i jordgubbsylt. Med massa socker. Shit. What the fuck? Va? Nej men. Varför hände detta med mig? Det kan man undra. Where are you, kid? Ja, den har jag antagit, ja. Då behöver vi bara göra det här. Så. Ja. Bäh. Sparkeröven. Så. Hehehe. Det gillar jag. Okej. Och just det, här var jag också sparkad över. Dig! Hur kan jag dö? Ja, helikopter, helvetet. Jag trodde det var utav min yxa. Så jag slår sig själv i ryggen med yxan. Det är bra. Det är så man gör här. Men då ska jag börja om här ju. Där. Åh, vilket tajning är det? Ja, men du har redan sagt det. Det är något av det jag stör mig mest på i hela spelvärlden. Det är när de upprepar fraser. Det blir så himla obvious att det är ett spel och inte verklighet då. Men det är det för sig. Men dö! Shit! Sparka röven! Men... Jag vet! Sparka röven! Okej. Damn, kid. Nu måste jag skynda mig. Och så spark nu då. Här.
Yes! Haha! Oh shit, vilket hopp! Ah! Sånt överlever man inte. Han har ingen chans att veta att jag är här. Och det säger de högt, det är högtalarna. Varför? Så onödigt. Are you hurt? Why the hell did you run off? I'm fine. I know my way around. They're trying to kill you, kid. Think about that for a second. Let me help you get home. What's the fastest way underground from here? There's a sewer portal on the other side of the park. Then let's go. Run for it. Kan man ju säga. Ja, men hörni, jag får faktiskt avsluta delen här. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att gilla videon. Skriva kommentarer. Och favoritmarkera. Och prenumerera. Så syns vi i del 7 eller någonting. Jag vet inte. Men det kan inte vara långt kvar nu på spelet. Vilket är ganska kul. Så vi syns nästa gång. Vi avslutar detta med ett yxsving. Hej då.